Ja, då står man här på Nolia och ska beskåda hoppningen här som ska ske snart. Nu ser jag så ska Tokfrans här hoppa i luften och han har någon form av skyddspåse där i fall att han ska missa landningsrampen. Där står ju killen igår som tyvärr landade lite fel på testet han gjorde igår. Så han landade typ på platten och har fått, jag tror det var 2 kotförskjutningar. Nu kan vi berätta själv vad som hände igår. Jag kom lite långt på landningen och det är som sagt när man hoppar förbi landningen så blir det ju, ja det blir ju jäklar platt. Så jag landade med skidorna bortanför landningen så att hela skotern egentligen vek sig. Så att det slogs fast i backen och jag satte mig på dynan, slog ryggen. Men jag fick åka ambulans in på sjukhuset, de gick igenom alltihop och ja, det var ingenting som var brutet, ingenting, utan det var bara en rejäl smäll så musklerna bara ja, stramade åt sig. Så att, ja, jag är lite öm idag, men efter omständigheterna så är det bra. Så att han kommer inte hoppa idag, däremot ska hans polare Rasmus hoppa med skoten som står här framför Moonshine Express enorma trailer som ni säkert har sett i tidigare reportage om. Och jag vet så är Rasmus inne i oktanbilen, han har bytt om nu så att vi ska vänta ut han här så ska han få hoppa först och ska vi söra lite med han sen. Tobbe har kotkompressioner på 2 koter och han är grounded och skotern, vi räknar på en ny maskin till Tobbe så han parkerar läget idag. Men Rasmus kör. Hade han tur i oturen, kan man säga så? Han hade sjukt tur i oturen därför att medvinden var med så han landade sent på rampen, nästan nere på platten så att skotern gick i princip av. Så att, det är tur att det är värt handlade, pojkar. Hör du vilken låt vi spelar i bakgrunden? Highway to Hell. Får vi ta den? Vi måste ju våga för att vinna och det är precis det här grabbarna gör. Ju mer vi vågar i publiken och klappa, ju mer vågar grabbarna för att vinna. Och ibland så är medvinden för med, det var vad som hände nu. Skulle du själv våga hoppa upp och köra det här hoppet? Finns inte så mycket pengar i världen. Det både ser och låter farligt. Ja, det här är häftigt och det är... var man ska inte göra det här. Absolut inte. Ja, så här ser det alltså ut då. Ingen snö utan en tygmatta och sen är det bara järnet. Och highway to hell. Ja, så här ser skoten ut. Specialbygg då. Känns det som att man inte skulle vilja sätta sig här och ge sig på det här hoppet i alla fall. Palla skotrarna det här? De har specialbyggda maskiner, chassimässigt och förstärker de stötdämparmässigt. Sen är det i grund och botten en vanlig hederlig snöskoter. Visst är det så, det är mer hjul för att det inte ska gå varmt. Men sätter de landningen rätt, då är det ett ja, ska vi kalla det per definition, en normal landning vid ett normalt långt hopp. Det är de byggda för att klara de här maskinerna. Så vi hoppas att Rasmus sätter det rätt så han slipper åka pling-plong-taxi härifrån också. No pling-plong-taxi till dig. Nu kör vi! Då så välkomnar vi Rasmus med den här applåden. Han håller på att ta på sig en tena vuxenblöja. Det är inte kul att hoppa. Man blir nervös när man hoppar i den här linjen. Vad tänker han? Att du tar på dig en vuxenblöja. Jag vet inte om du hörde det. Tobbe han går in och sätter Jag måste bara fråga, känslan när du gör en bakåtvolt på en skoter? Det är en ganska sjuk känsla, den är i stort sett obeskrivlig, men man är alltid lika nervös första volten man ska göra, men man vet att det sitter liksom intränat i muskelminnet, så att det är bara att ge sig på, liksom, ge sig fan på att man klarar av det. Så att, det är en otrolig känsla att snurra med 250 kilo i luften.
Har det gått riktigt dåligt någon gång? Ja, jag har väl haft mina krascher liksom, men det hör ju till sporten, så att det är sånt som man får räkna med liksom. Det är oförutsett. Man kan träna mycket man vill, men någon gång så händer det alla liksom. Det är ingenting man kan göra, och det är en del av grejen. Och det är ingenting som avskräcker det heller? Nej, alltså jag är så... Det här är det jag tycker bäst om i hela mitt liv liksom. Så att, visst, man funderar många gånger liksom, vad man egentligen håller på med, men det... Varenda gång så är liksom, jag vill ingenting hellre än att bara tillbaka upp på skoten. Direkt efter jag har slagit mig någonting, det är bara liksom, fan, jag vill köra skoten liksom. Men att köra på barmark så här då, du är ändå van att köra på snö liksom. Vad är skillnaden? Köra så här när det är varmare liksom, skoten är gjord för att gå på snö, så att vi bygger om lite med extra kylsystem och sätter hjul i skidorna, samt lite extra hjulaxlar i boggen så att det ska rulla lite lättare, så man inte bränner slidesen, att han inte går varm, så funkar det ganska bra liksom. Så vi är ju på riktigt bra maskiner från BRP, så att det är bra. Men den som Tobbe körde igår, den gick ju sönder. Ja, Tobias han landar väldigt hårt, och jag tror det är några få skotrar som skulle kunna ta den där smällen. Så att, och Tobias, han är ju uppe och står idag, så att, det gick väldigt bra för honom. Det är lite skillnad att landa på hårt än på snön. Ja, absolut. Det här liksom asfalt eller gräs, det ger ju inte vika. Liksom. Snön har ju ändå lite dämpning i, så att, kraschar man på det här, då gör det ont. Men kan man se det här som någon form av barmarksträning också, eller? Ja, absolut. Liksom, vi håller igång kroppen och allting under sommaren och tränar så här. Vi ska vara redo till vintern och liksom kunna tävla. Det är viktigt att man håller igång alla tricken så att du inte kommer tillbaka i säsongen och får jobba upp det igen. Liksom, så att du ändå håller igång det som alla andra atleter gör liksom, i alla andra sporter. Är det något trick som du har liksom, som du vill kunna nu till kommande säsong? Ja, jag har en hel del trick som jag vill lära mig upp och ner och i en bakåtvolt. Men det krävs en skumgummigrop för att träna till dem. Annars risken att slå sig är ganska stor då, om man inte har något att träna i. Ja, nu får du gå och skriva autografer. Jag ser att de står och väntar där. Tack så mycket. Tack. Ja, nu gick han iväg. Frågade mig om jag skulle sätta mig och hoppa skoter där, så är svaret... Nja.